Vad är det som har gått snett med den svenska skolan? Ja, men det är för många elever som upplever otrygghet, som inte kan få arbetsro på lektionerna och som inte kan känna trygghet i korridorerna. Och då behöver regeringen ta krafttag för att vända den här utvecklingen. De många kurvor går åt helt fel håll. Det är våld i skolan, det är trakasserier, det är mobbing. Regeringen vill nu att lärarna ska få fler disciplinära åtgärder. Vi vill ge mer förtroende till lärarna att kunna utöva sin profession, kunna använda fler verktyg i verktygslådan och kanske också lite enklare. Idag är det stora dokumentationskrav kopplade till vissa till och med mindre disciplinära åtgärder. Det får inte vara ett hinder för att kunna visa ut en elev från klassrummet eller för att kunna hålla ordning. Så att lärarna behöver få större befogenheter och eleverna måste kunna känna trygghet. Är det här ett arv från tidigare regeringar? Jag tror det har pågått under lång tid att man inte riktigt har vågat ta tag i problemen och kanske inte riktigt vågat se att många elever far väldigt illa. Många elever blir utsatta för saker och där den som utsätter fortfarande får stanna kvar i klassrummet, fortfarande får finnas kvar på skolan. Många elever kan inte koncentrera sig på lektionerna och liksom sitter, får inte den hjälp de behöver för att det är stökigt och det är stimmigt och läraren måste hålla på, lägga tid på att hålla ordning istället för att liksom få undervisa. Och den utvecklingen har pågått för länge, nu är det dags att bryta den, så därför tillsätter vi den här utredningen som ska komma fram med skarpa åtgärder. Hur ska vi nå en nolltolerans i skolan i praktiken? Jag tror att det handlar om flera saker, men ledarskapet är definitivt nyckeln. Läraren ska känna att den har befogenheter att vidta de åtgärder som krävs. Rektorn måste få veta att det är den som är ansvarig för att få ordningen på skolan. Så vi vill skriva in i skollagen att rektorn är den ansvarig. Det sätter lite press på rektorn, det sätter lite press på lärarna. Men det ger också dem en trygghet att känna att vi är uppbackade att utöva de liksom, verktyg som vi behöver använda. Vi behöver också kräva ett större föräldraransvar. Det tror jag är helt avgörande. Det säger sig självt att hemmet påverkar hur bra en elev eller hur en elev uppför sig i skolan. Så en grej som vi gärna vill se som flera skolor redan idag använder är ett förväntansdokument eller ansvarskontrakt skulle man också kunna kalla det, där eleven och föräldrarna skriver på innan de börjar skolan vilka ordningsregler som gäller, vad som förväntas av föräldrarna hemma. Och det involverar föräldrarna i skolgången på ett större sätt och det blir också tydligt vad föräldrarna behöver göra hemma för att barnet ska uppföra sig. Kan det här vara ett sätt att komma åt gängen i ett längre perspektiv? Ja, men på lång sikt skulle det ju kunna vara det att vi vet ju att en avklarad skolgång är bästa liksom, botemedlet mot ökad gängkriminalitet. Så på lång sikt skulle det vara det. På kort sikt behövs ju mer akuta åtgärder. Men fler som klarar skolan, det är klart att det minskar kriminaliteten.